Det är som att få en kalta spann av vatten i hötte kan också mer förra halvlek där mot HP. Ja, vi börjar oanmyntligt och så var det tungt att komma så igen. Jag tar fram mål i öre minuter och komma så på 3-0 löper halvleken och satt ni halvlek nu till Brustad gång 2-1 och Jansson in. Så skorar det till 4-0 Arjen sekunder sen kommer runt så står svart på det va. Ja, det är runt 4-0. Det har skott ut. Och allikevel hade vi så kom på 4-2. Hade vi inte fått en utvisning då så är jag ganska tro på att vi kunde komma i anlag, ja. Men det blir så inte. Det som så är det var till månen och en förra Marcelli och så en Eli som är kanten och edgen nu. Det kan du gott säga, ja. Det var ja, det kan du gott säga. Jag går så sagt på målet kan följt det här till erfarna till ha det en som man säger en skott efter börsen som ska avlösas till Lasalerde. Jag helt själv. Ja, vad är shit. Det för att Röna kan bara också man gör det lite men jag vet inte jag kan inte lite. Jag vet att la vinna mot upp sig men Malmö han känner vi så det är super. Och så nu är det runt där är så öle ofta kommer äntan in så stannar och Theo Lucas 4 färger det är så 15 färgerna men kanske så att svarta ut Arne går till hästen det görs några här några vinfärger. Ja, det var inte men jag hade det att Dalton och Ångat ska som jag är. Jag står ju alltså det var inte vanligt i Dalton och det kanske det var hin i Arne det var många. Jag hade faktiskt kvar i livet för men in linje i Rösengård. Ja, skulle det nu vara ändaliga så lösa KO i för nyår. Är det en frustande uppgave att släppa spela KO i uppåt i bästa delen när det är något som du kan där det gör det? Ja, det har vi släppt ur också. Det har mot det att det